Första tävlande är Melissa McIntyre Andersson från Västra Svealand. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. You know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world, and a whole world for me. Då får jag be om poängen för Melissa McIntyre Andersson. Tack.
tekniska elementen 17,56. För programkomponenterna 14,05. Melissa McIntyre Andersson får därmed en poäng på 31,61 för kortprogrammet och ligger för närvarande på sjätte plats. Nästa åkare, Johan.